Det är såna här båtar han gör, Bengt Lundin. Den här står i trädgården där han bor. Fast han bor inte i huset. Det hyr han ut. Och så bor han i laggården istället. Här borta. Den har han inrett till både bostad och ateljé och utställningslokal. På andra sidan berget ligger havet. Det syns inte härifrån. Istället omges hans laggård av gärden som på sin höjd har plogfåror till böljor. Men kommer stormen söderifrån, då märks den. Det var en storm som välte hans häggar ett år. En storm som kom från havet där båtarna går. Men Bengt Lundins båtar har aldrig varit ute i någon storm. De har inte ens varit i vatten. För han hämtar sina motiv från barndomen i Majorna, då hamnen var hans lekplats bland de små varven där båtarna låg upplagda för reparation och fritidsbåtarna på vinterviste. Det här var före plasten. Båtar såg annorlunda ut då, var inte så lika. Där låg de uppdragna för översyn, de väldiga kölarna blottade. Med barnets förvrängda perspektiv alltid nedifrån så blev formerna så där bulliga. Det är liksom en minnesbild av en båt som stod på Klippans varv en gång i tiden när jag var barn. Jag tittade upp underifrån. Kölen var så lång och hög att jag tyckte det var så fantastiskt. Du såg aldrig båtarna i sjön? Ja, när de låg i bryggan och så. Jag har inte någon direkt erfarenhet av båtar på det viset. Utan jag upplever dem från land och på land, kan jag säga. Det var din lekplats? Det ingick i det, ja. I Majorna i Göteborg. Vad betydde livet i hamnen på den tiden? Ja, det var ju helt annorlunda. Det var ju ett... Det luktade så gott. Det fanns mycket grejer och lastade. Och en och annan låda med torkad frukt kanske gick sönder. Och då kunde man få en näve katrinblommor till exempel. Och en och annan apelsin. Och så där. Det hände alltid grejer. Var man i vägen som barn? Det var man säkert. Man fick sig nog en utskällning då och då. Men det fick man väl ta. Men det var en fin miljö för barn. Ibland gör han båtar som aldrig fanns på Klippans varv. Som den här upptäcktsresanden som ska fara med ett kryssningsfartyg runt i Karibien. En båt av den typ som upptäcktsresandena förde när de kom dit en gång. Den kölen har aldrig varit i docka på Göta älvs red, så den syns inte. Men någon exakt förlaga finns inte till den här heller. Det är ju som sagt ingen modell, utan jag tar ju saker och liksom detaljer som jag tycker är intressant och placerar dem som jag vill. Är det gjort i ett stycke det här? Oh nej, det är mycket bitar. Det är bara små bitar överhuvudtaget. Hoplimmade. Den är gjord utan skiss direkt, faktiskt. Du skissar aldrig? Ja, och på riktigt stora. Jag har gjort det grejer som är 7-8 meter och så. Då måste man ha en skiss att jobba efter. Och inte minst en skiss att visa upp för beställaren. Men den är, som sagt, den här är gjord på direkten. Hoppas jag att jag får rätt hållning på segel och grejer. Och att... Ja, det måste du tänka på när den ska ligga i sjön här ja, också. Ja, den måste ligga och segla åt rätt håll. Men det ska nog gå. Vad säger sjöbussar och seglare då när de tittar på alla detaljer? Tycker de att det stämmer? Det tror jag säkert att de inte gör. Men jag har ganska god respons ändå ifrån folk som båtfolk.
Och det är jag glad för, klart. Det gäller även sådana som kan göra riktiga modeller. Som jag också respekterar för sitt fina jobb. Seglare eller båtmänniska egentligen. Du har ingen egen båt ens en gång? Nej, aldrig haft. Varför inte då? Jag vet inte, jag... Det har bara blivit så, så har jag... Jag har inga fritidsproblem. Jag jobbar. Finns det många båtar kvar att bygga? Det får vi se. Jag tänker inte sluta nu i alla fall. De ligger bra i sjön. Det är, om man får göra sjön själv så går det bra. Annars är de inte mycket för vatten. Precis.